Ja, nu pratar vi om hur man ser ut i tv. Jonas, du har inga dubbelhakor. Jag har hur många dubbelhakor som helst. Men om jag sitter rakt så här så syns det inte. Det är bra. Mm. Då känns det naturligt också. Ja. Ja. Vi ska i alla fall prata om det som jag och många andra har varit berörda av. Först när man läste boken, En komikers uppväxt, och nu på bio där den går. Och det är också Roida Sekusö som har regisserat. Och premiär på fredag. Mm. Mm. Jag har redan sett den och blev väldigt berörd. Det här är ju tyvärr ett tema med mobbning som man känner igen från sitt liv och från så många berättelser. Har man barn så är det värsta som kan hända ens barn nästan. Mm. När läste du boken? Men jag läste den när jag var runt 13 på högstadiet. Mm. Och jag tror att det var så att vi fick den av skolan. Mm, så det minns jag nämligen att mina barn fick. Ja, men jag var nog en av dem som fick den. Liksom. Det var mitt första möte med berättelsen. Vad kommer du ihåg? Hur du reagerade? Jag kommer ihåg att jag var väldigt berörd. Jag tyckte ju själv inte om att vara barn, för jag tyckte inte om att bli liksom omyndigförklarad och pratad om och så. Så att jag kommer ihåg att jag tyckte att det var bara, jag kunde identifiera mig med de här barnen och jag blev berörd helt enkelt. Och sen hade du ingen aning då om att du skulle bli regisserare som film, men däremot så var du väldigt säker på att du ville bli regissör, har jag fattat. Ja, tidigt. Ja. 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 Ja, men det har nog med det där att göra, att jag ville liksom ha min egen röst och prata. Och jag var ett ganska observerande barn, så jag hade liksom redan då mycket jag visste att jag ville berätta om. Ja. Men det är ju helt sjukt att jag faktiskt har fått regissera den här filmen. Som du en gång sett och läst i skolan. Ja. Men du är också en sån sak som att du har varit med om. Du har sett och du har känt hur det var utanförskap känns. Mm. Mm. Har det varit en viktig del i att du levde in i de här karaktärerna? Ja, och jag tycker att främst det som vår huvudkaraktär Juha går igenom, det var också en av de grejerna som när jag läste manuset nu inför det här, inför att göra filmen, det var nog det som jag blev mest intresserad av, den här att han faktiskt inte är längst ner och inte högst upp i hierarkin. Han är någonstans emellan, och beroende på vem som tittar på honom har han mer eller mindre makt. Men han bär ju på en känsla av utanförskap. Och rädsla för att bli utstött hela tiden. Och en vilja att bli liksom accepterad och försöka hitta olika metoder för att få vara med. Mm. Det tyckte jag var det som var mest intressant och det som jag tror många kan känna igen sig i. Mm. Oavsett hur det ser ut att vara utifrån, så tror jag det är många som bär på liksom en känsla av att inte vara som alla andra. Hur hittade ni varandra, Jonas? Och jag sitter här och funderar på om jag kan ha varit tyst så här länge i en tv-soffa. Nej, jag blev väldigt förvånad. Det måste ha något rekord. Inte här i alla fall. Jag bara, vad? Hur vi hittade varandra? Ja. För mig när jag då skrev det här manuset, har varit på gång faktiskt sedan 2004, såg jag i min dator. Eftersom det inte bara är komiker utan också 1-4-3 och Jenny som ska bli film. Mm. Så att det här är, och tänkte jag 2004, shit, hur gammal var du då? Men det var ju typ då jag läste boken. Då och då tänkte jag ju inte att det här så småningom, det sitter nog någon 13-årig brud uppe i Älvdalen eller vad det var. Hette det så? Älvdalen. Ja. Och så ska regissera det här så småningom. Det är lite märkligt. Och när jag skrev boken, kom, ska vi säga, för 30 år sedan. Och då var jag lika gammal som Roy nu när jag skrev boken. Men det, hur vi hittar dem. Alltså, jag tyckte det var så spännande att få gå tillbaka till boken nu som äldre. Inte som 27-åring utan som 55-åring och se vad jag hittar nu i boken. Och för mig är det inte så mycket det här 70-talet. Och det, i filmen var vi också överens om att det inte skulle vara ett frossande i 70-tal. Utan att det var barnen, deras utsatthet, deras relationer. Jag som inte tagit av min mobiltelefon ljudet och därför låter min rumpa just nu. Jag får stänga av den. Det var liksom min röv som sa, bry dig om mig. Ska vi visa ett klipp bara så får man se? Nej, men kan inte få säga färdigt. Och att det framförallt var de här tre, Thomas, Jenny och Joa. Mm. Den relationen och hur de försöker söka varandra, hur de tvingas svika varandra. Hur de faktiskt inte kan hålla ihop för att trycket på dem är så hårt.
Och att när jag var 25 då skrev jag boken, då tänkte jag nu, åh, det var synd om Joa, det var Joa som offret. Idag ser jag, och i filmen och i manuset, är det inte Joa som ens är i centrum, utan det är Thomas. Mm. Det är Thomas som är den nästan centrala karaktären i filmen. Mm. Och det är honom man bär med sig väldigt mycket när man går ut, tänker jag. Men det är intressant som du säger att Joa är lite mitt emellan, vilket ju många känner igen sig, tror jag. Mm. Ska vi titta på ett klipp som ju handlar om det här att bli bortvald. Det ska bli hippa och Joa, som ju är nära både Thomas och Jenny, han bjuder inte Jenny på den här hippan. Så här reagerar hon. De där blickarna kommer man också ihåg. Mm. Blickar som säger mer än ord. Och det här är, ska vi säga det, det är Loke Hellberg som spelar den unge Joa. Mm. Och sen är Elisabeth Sik som spelar Jenny. Ja. Ja. Det här är ju någonting som, du skriver ett manus och sen får du se hur det blir gestaltat. Jag var väldigt glad. Vi kom aldrig riktigt fram till hur jag hittade Roy, eller Roy hittade mig, eller hur det var. Jag hade nästan tagit för givet att det skulle föreslås en medelålders man som regissör. Och blev oerhört glad när det första namnet som kom var Roy. Och Roy hade inte ens debuterat. Hennes första film, Dröm vidare, hade ännu inte premiärvisats. Som det gick väldigt bra för övrigt. Mm, ja, den är väldigt fin. Men vi träffades ändå och jag tror att det klickade på en gång. Så efter, redan vid första mötet så blev vi, alltså du vet, jag var ganska snabbt tröttna på att bekanta oss. Vi sa, låt oss jobba istället. Så vi jobbade fram faktiskt ett helt nytt slut på filmen under vårt första möte efter känt från en timme. Hur har det varit att jobba med Jonas då? Men det har varit... Du vågar väl inte säga någonting kanske? Men alltså, det har ju varit jättebra. Alltså, vi, som sagt, vi började jobba på första mötet. Och sen så har vi fortsatt jobba ihop. Ja. Och det är det som jag tror har gjort att den här filmen... Det har ju varit en process hela tiden. Och vi har hittat till och med liksom, på någon förhandsvisning. Så bara, men gud, det är det här det handlar om. Alltså, till sista att ljudet var låst så har vi ändrat saker. Det är också det som är intressant, för du har ett nytt perspektiv på berättelsen. Jag levde inte på, alltså jag har en helt annan blick på berättelsen. Så den har liksom varit, det har varit en väldigt organisk process. Mm. Och vi har liksom jobbat tillsammans ända in i slutet. Och när du har velat ändra så har du kontaktat Jonas, precis, och sen har ni sett båda precis. Två. Eller också har jag sagt att det här tycker inte jag funkar, det här vill jag prata om. Alltså, för allt sånt här skapande sker ju i en oavbruten dialog. Mm. Och den dialogen är inte hotande, tvärtom är den fördjupande. Förhoppningsvis ett arbete och en film. Och det viktigaste är ju att det vi båda väl har känt, att det här är en väldigt viktig och en historia liksom som är värd att göras på bästa sätt. Så man vill ju maxa berättandet och liksom kommunikationen med publiken. På premiären, efter premiären mötte jag en ung kille som var i samma ålder som de som spelade. Mm. Och han var vit i ansiktet och bara, han var så berörd, han ville bara gå hem och fundera. Mm. Så där, och det träffade rakt in i honom. Men det gör det hos vuxna också, för jag tror alla kan känna igen sig i någonting av det här. Jag tror inte man kan se den här filmen utan att gå ut och tänka hur var min barndom? Mm. Eller hur är min barndom? Vilka borde jag ha försvarat som jag inte försvarar? Mm. Vad gjorde jag rätt? Vad gjorde jag fel? Mm. Vad hade jag kunnat göra annorlunda? Mm. Och är det någonting jag verkligen vill med den här filmen? Det är inte att man ska se, du vet, en fiktiv Jonas Gardells uppväxt. För det är många tycker att det här är självbiografiskt. Utan att folk ska uppleva att de ser sig själva. Att de tvingas tillbaka till sin egen barndom. Kastas tillbaka till sina egna liksom, hierarkier och grejer. Mm. Och att jag hoppas att mycket många skolor ser filmen. Mm. Och att man pratar om det. Jag tycker inte man som barn däremot ska se den själv. Man ska ha
en förälder eller en vuxen med. För de vuxna är väldigt frånvarande i den här berättelsen och det är fokus på barnen. Och det kan man ju höra, jag tycker när jag har sett mina barn växa upp, att de tycker att vuxna är frånvarande. De är utsatta och utlämnade till det här gänget liksom, där man är lägst, mitten eller de populära, som ett av mina barn sa. Det är ju ohyggligt tuff tillvaro i skolan framförallt. Ja, jag tror ju att, eller jag vill i alla fall tro att vuxna är bättre på att kommunicera med barn. Eller försöka, eller att det finns en vilja idag. Men det är klart, alltså, saker förändras och utvecklas. Det finns ju liksom digitala plattformar idag som följer med hem och som är svåra att se. Liksom, ja, för de vuxna. För de vuxna. Och så. Men jag vill också faktiskt säga att jag tror att filmen funkar så bra för att man också får skratta väldigt mycket. Alltså, det är balansen som jag tycker att du är väldigt bra på att skriva. Att det finns både skratt och liksom gråt. Och när man sitter i en salong med publik, det är det mest tillfredsställande jag vet som regissör, att sitta och höra. Jag tittar ju alltid på publiken och inte på filmen. Men att höra dem skratta och sen snyfta, då, det är det som jag tror. Det finns ju en man sugs ju med. Man sugs ju med det. Och det är lite försåtlig filmen. För att först verkar den vara lite ganska trevlig, lite charmig. Och sen mot slutet så drar den åt alla tumskruvarna på en gång. Och då har du inte en chans. Men det finns ju scener som man kommer också bära med sig som man skrattar åt. Och där är det ju 70-tal med nämligen den här fjärrkontrollen som ska användas för första gången. Och Joas mamma spelas ju underbart. Man skrattar ju liksom åt henne hela tiden. Maria Sid. Ja, och hon är ju liksom en karaktär som man tänker, här finns det stöd ändå. Men ändå blir de väldigt frånvarande, de vuxna. För man berättar kanske inte för sina föräldrar, tänker jag. Nej, och det är det också, tänker jag, jobbigt. Att, för om man ser och gör liksom, så måste man ta ansvar som vuxen. Men det Jonas säger också är att du hoppas att folk ska tänka tillbaka. Hur var jag? Hur var det? För det finns ju en scen som jag ska visa nu bara innan du börjar prata. Där Johan Renborg, som är en ståuppkomiker, han spelar det. Och det är den vuxna Johan. Och han får då besök av en annan viktig person i den här berättelsen. Mobbaren Stefan, som nu är vuxen och spelas av Jakob Eklund. Kommer du ihåg hon, Charlotte? Vilka jävla pattar hon hade när hon var 12. Vet du vad hon gör nu för tiden? Ingen aning. Lennart då? Jag vet inte. Okej. Men du, vem fan var det du hängde ihop med? Jenny? Jag träffar ingen sen jag gick ut plugget. Men det är klart. Det har du gått bra för. Hålla på och fjanta runt på scenen. Jag skämtar med dig. Rik har du blivit också, antar jag. Jag klarar mig. Ligga får du. Ja, det kan jag... Det kan väl hända att jag får ibland. Ja, somliga går det bra för. Oerhört otäck scen, tyckte jag, den här. Och otäckare blir den. Du, Jonas, dig vet vi mycket om, tror vi i alla fall, genom alla dina berättelser och det du berättar på scenen. Men vem är du? Oj, jag vet inte. Vet du inte? Nej, jag vet inte. Det får liksom jag i ständig utveckling. För du har gjort saker tidigare än många andra hela vägen. Du visste att du ville bli regissör, kanske till och med att du skulle bli det. Du flyttade från förort utanför Stockholm, Flemingsberg, upp till en litet som samhälle, mindre samhälle i alla fall. Ja, jag har flyttat väldigt mycket generellt, men sist, liksom den största flytten var väl från Norra Botkyrka till Älvdalen i Dalarna. Och där var du med ditt kurdiska ursprung ganska ensam som kurd. Som utom europeiskt ursprung var jag den enda. Hur var det då? Men det var en erfarenhet. Det var en väldigt speciell erfarenhet. Jag tror faktiskt att jag kanske inte hade blivit regissör om inte jag hade gjort den flytten och haft den erfarenheten. Hur då? Att du börjar bli en betraktare, eller?
Nej, men jag fick liksom ett väldigt stort behov av att uttrycka mig när jag bodde där. Men det är också väldigt, liksom mellan 10 och 15, det är de åren då man skapar sin identitet och letar efter sin identitet. Och det gjorde jag ju liksom hela tiden lite i konflikt med mig själv och med andra, så att det blev, fick ett starkt sug efter att berätta där. Fanns det händelser där som du kan känna igen dig i den här berättelsen som du har regisserat? Jo, men främst alltså känslan av utanförskap. Jag tror nu när jag har pratat mycket om den här filmen och så har jag nog förstått att jag tillhörde kanske den minst populära i det mest populära gänget. Mm. men min känsla av utanförskap, det kan jag, det är det jag kan identifiera mig starkt med. Som också finns i de olika karaktärerna. Fast jag tycker ju så att det finns en kaxighet som måste finnas någonstans hos henne. Att just att slå sig... Hur gammal var du när du kom in på filmskolan? Ja. 19. Alltså, förlåt. Du var väl yngst genom någonsin? Ja, hur gammal är du? Har du fyllt 27, 28? Ja, jag är 29. 29, ja, du blir bara äldre och äldre. Nej, men, och har redan gjort två långfilmer. Ja. Och att just det, där du frågar hur du var att jobba med Gardell. Mm. Att jag är ju stark. Jag har mycket, jag har stor passion och stor inlighet när jag jobbar. Och det ska jag ha. Jag ska inte förminska mig själv när jag hittar människor att arbeta med. Utan jag ska ha människor som blir triggade och utmanade och inspirerade av den personen som jag har och som svarar med samma person. Mm. Och det har ju verkligen Roida gjort. Och det krävs en viss kaxighet att komma hem till Gardell och säga, nej men, nu jobbar vi. Mm. Eller jag tycker så här. Ja, ja. Nej, men, och där har Roida varit liksom rätt... utan att försöka krossa mig tillbaka varit liksom rätt... Mm. Liksom att vi har inte gett oss någon av oss. Mm. Mm. Tills vi har haft som grej, eller var sagt, att så till slut ska vi vara gemensamma avsändare. De båda känner att det här är vår film, men ingen har kompromissat. Mm. Det är inte så enkelt. Nej, men det ska inte vara enkelt heller. Vad hade du för bild av Jonas innan du började jobba med honom? Alltså, jag hade ju samma relation till Jonas som typ alla har som inte känner dig, men som har sett dig. Liksom. Det var nog när andra började säga till mig hur att jag borde tänka på vissa saker och så här som jag började bli nervös. Vad skulle du tänka på? Nej, men liksom att lite tips fick jag inför mötet. Det visste inte du om, men det släppte nog ändå ganska snabbt liksom när jag kom in och jag är inte så himla. Det är klart att jag var nervös för att det är en berättelse som du har ägt så länge, alltså som har varit med så länge och som så många har en relation till. Och jag verkligen ville regissera den här filmen. Men så fort vi började jobba så släppte det där. Och sen så har ju jag är ju precis i början av min karriär och måste också, det har ju du hjälpt mig faktiskt att utvecklas jättemycket i att så här, min självkänsla och att vad du måste kräva. Att jag måste kräva runt omkring dig, uppbackning. Ja, men också i relation till dig, alltså i våra diskussioner, att så här, utmana mig och att så här, ja, men fan, jag tycker så här. Och men då får vi testa och hitta och se, prata om hur blev det då och hur blev det nu då. Alltså så. Mm. Så att, ja. Det finns, alltså, att göra film eller ett oavbrutet undersökande. Mm. Och det undersökandet är inte farligt. Tvärtom är det otroligt häftigt att man ser om vi går åt det hållet, då händer det. Och jag har en teori om man gör så. Och ibland så måste man få pröva det fast man vet att det kanske är fel. Mm. Bara för att få veta att det är fel. Mm. Alltså, och det där inget och det där är farligt. Det låter som ni har haft väldigt roligt. Vi har haft väldigt roligt. Ja. Ja. Tyvärr måste vi sluta nu. Det var väldigt ovanligt att se det så tyst. Men det var roligt att få lära känna det. Roida har något kaxigt som gör att jag bara, hjälp! På fredag i alla fall, missa inte filmen En komikers uppväxt. Och det är mycket att tala om efteråt, det kan jag lova er.